Jag heter Holger Wallbaum. Jag är professor i hållbart byggande. Och i min forskargrupp håller vi på att utveckla strategier eller hjälpa olika aktörer att främja ett hållbart byggande eller hållbart samhälle. Livscykelperspektivet handlar om hur vi förhåller och kikar på olika processer eller produkter som vi genererar, hur vi bygger upp vårt samhälle. Om vi tittar tillbaka lite, det handlar livscykelperspektivet ganska mycket om det vad fanns omkring dig. Så det var mer ett nationellt eller även ett lokalt perspektiv. Idag i ett globalt samhälle som vi har kan vi transportera från Kina, från Sydamerika. Så det är mycket mer komplext idag. Vi använder ett livscykelperspektiv nästan överallt i vår forskning och undervisning. Så livscykelanalys är mer ett systematiskt sätt. Steg för steg följer man produkter eller tjänster och bedömer den hur deras miljöpåverkan ser ut. Den byggnadsbestånd som vi har till exempel står för nästan 20% av all klimatutsläpp och miljöpåverkan i underhållsfasen. Så det finns verkligen en förväntan att vi har koll på resursexploatering, på byggprocesser, på underhåll eller infrastruktur. Vi har basforskningen som vi gör, vi utvecklar verktyg, metoder. Vi jobbar mycket ihop med användarsidan för att verkligen utvärdera konsekvenser, prestation av våra metoder och verktyg. Viktigast är verkligen samverkan och efterfrågan från myndigheterna och beställarsidan. Det behövs resurser att vi verkligen utvecklar kunskap och utvecklar gemensamt med olika aktörer en databas. Marknaden kommer inte att lösa frågan tillräckligt snabbt. Så därför behöver vi jobba ihop med myndigheterna, forskningen och civilsamhället. Annars når vi inte våra hållbarhetsmål.